Thank you.
14.41 i första perioden utvecklar Tabbe HC sin ledning till 2-0 genom mål av nummer 29 i Bogjörn. Assisterad av nummer 28 till Gunnar Falkenhör och nummer 19 Clark Dahlö. Thank you.
1959 in i andra perioden. Knapra Sollentuna in på Täbys ledning till 2-1 genom mål av nummer 21, Tobias Permeter. Assisterar av nummer 10, Viktor Bråhme. Thank you.
som sist. Två minuter kvar av matchen.